Hej och välkommen tillbaka. Jag ska gå igenom arenheter den här gången, tänkte jag. Arenheter. Det handlar hela tiden om kvadrat. Okej, så upphöjt till 2 hela tiden. Så har man längd, så area är kvadraten av den längdenheten. Den här har ni i er bok, men inte i formelbladet. Längden finns i första delen av formelbladet, men inte med arenheter. Så ni måste kunna förstå att längden, kvadraten av den, då får vi area. Okay? Så antingen ni lär er den här utantill, eller kan ni komma i en bra sätt, ett bra sätt att räkna arenheter. Jag ska ge 2 i alla fall modeller som jag har tänkt förut när jag lärde mig den här hur man omvandlar. Okay. Till exempel, jag har 10 meter. Jag ska omvandla den till millimeter till exempel. Vi pratar om längden nu först. Så till exempel, jag vet att 1 meter är 1000 millimeter. Så jag gör så här. 10 meter. Försäljare ringde. Okej. Och sen gör jag så här. En parentes. Den som är jag vill bli av med. Lägger jag i täljaren. Så 1 meter. Sen skriver jag här. 1000. Millimeter. Och den här blir 1 ju. Så jag har bara 10 multiplicerar med 1000 millimeter. Så har jag 10 000 millimeter. Det är den som handlar om längden. Till exempel också om jag har 5000 decimeter. Jag ska omvandla den till meter. Så. Men jag vet att 1 meter är 10 decimeter. Det är den vet jag. Finns på formelbladet. Okej? Okay? Så jag använder det så här. 5000 decimeter. Och jag vet att 10 decimeter, den som jag ska bli av med, så lägger jag i nämnaren. Har jag sagt täljaren där innan? Hoppas jag har sagt nämnaren. Och då har jag 1 meter där. Alltså den här lägger jag bara i en, vad heter det, bråktal på något sätt. Men jag måste välja vad jag ska lägga in i nämnaren. Och den nämnaren är hela tiden som jag vill bli av med. Och decimeter blir 1, det är så på grund av det. Så har jag 5000. Dividera med 10. Decimeter, så får jag, nej meter nu, inte decimeter, 10 meter, så har jag 500 meter. Så. Okej. Nu ska vi tänka på, vad heter det nu då? Kvadratmeter. I algebra, i kapitel 4 så vet vi att a multiplicerar med a är lika med a upphöjt till 2. X multiplicerar med x är lika med x upphöjt till 2. Varför det? Det finns exponent 1 där och vi adderar exponent. B multiplicerar med b är lika med b upphöjt till 2. M multiplicerar med m är lika med m upphöjt till 2. Och då kan vi säga att m kan vara meter gånger meter är meter upphöjt till 2. Cm multiplicerar med cm är lika med cm upphöjt till 2. Jag hoppas att ni förstår tanken. Den som jag kommer att säga, förklara här. Så till exempel nu då vet jag att till exempel jag har en kvadratmeter. Den vet vi. Det är samma sak som en meter multiplicerar med en meter. Och det är samma sak som 10 meter, decimeter, multiplicerar med 10 decimeter.
Så en kvadratmeter är det 100 kvadratdecimeter. Därför att ni vet att en meter är lika med 10 decimeter. Men den här gången vi har två stycken som vi multiplicerar mot varandra. Därför det blir 100. Där kommer ifrån de 100 här som ni ser. Från meter där. Okej? Okay? Sen frågan här är att hur många decimeter är till exempel 3 kvadratmeter? Okej? Okay? Den som vi vet är att vi har 3 multiplicerat med 1 meter multiplicerat med 1 meter. Så har vi 3 multiplicerat med 10 decimeter multiplicerat med 10 decimeter. Så har vi 300 kvadratdecimeter. Eller om man följer den som jag har gått igenom här, så kan man göra så här. Det vet man att det är så. 1 kvadratmeter. Så du kan bara 3 kvadratmeter, det skriver så här, så, 1 meter, multiplicerar med 1 meter, är 10 decimeter, 10 decimeter. Alltså den som är under är den som jag vill bli av med. Så har jag 3 gånger 10 gånger 10 är 300 kvadratdecimeter. Okej, vad blir det 0,5 kvadratmeter? Vi skulle omvandla den till, vad blir det? Kvadratcentimeter. Det är den som vi vill ha. Så om vi gör på det här sättet som jag har gjort här uppe. Så har vi en kvadratmeter. En meter menade jag. Multiplicerar med en meter där under. Därför att jag har meter som jag vill bli av med. Så har jag 100 centimeter. Multiplicerar med 100 centimeter. Därför att den som jag vet är att en meter är 100 centimeter. Det är lättare att komma ihåg sådana. Så har jag 0,5 multiplicerar med 10 upphöjt till 4. Den här blir 10 upphöjt till 4. Så har jag 10 upphöjt till 5 gånger 10 upphöjt till 3 eller 5000 om ni vill skriva på det sättet. Okej? Ja, vad blir det till vart om då? Om vi gör till exempel 4000 kvadratmillimeter. Vi skulle omvandla den till centimeter. Kvadratcentimeter. Så vet vi att vi har millimeter här. Vi har millimeter här. Och vi har en centimeter och en centimeter där. Okej? Okay? Och då vet vi att en centimeter är det 10 millimeter. 10 millimeter. Så har vi. Den här blir 1. Så har vi 4000 dividerat med 100. Så blir det 40. Kvadratcentimeter. Mm. Ja. Jag hoppas att ni förstår det. Och sen vi till exempel 50 eller 500 kvadratdecimeter. Jag skulle omvandla den till meter, kvadratmeter. Så vet vi att vi har vi har decimeter, decimeter igen, och vi har en meter, och vi vet att det är 10 decimeter är en meter. Så har vi, den här blir 1, så har vi 500 dividerat med 100, så har vi 5 kvadratmeter. Ja, men annars, ja, ni måste kunna utan till den här då. Därför ni kommer inte få den på eran när ni har prov. Men lär man sig den här, det här sättet, eller det här sättet, det är också okej.
att lära sig det här sättet. Så. Till exempel då. Vi gör den här med 0,5. Så har vi 0,5 kvadratmeter. Vi skulle omvandla den till kvadratcentimeter. Kvadratcentimeter. Så har vi 0,5. Multiplicerar med en meter kvadratmeter. Multiplicerar, nej, inte en kvadrat. En meter multiplicerar med en meter. Så motsvarar 0,5. Multiplicerar med en meter är 100 centimeter. Multiplicerar med 100 centimeter. Så har vi 5000 kvadratcentimeter. Samma sak som vi har gjort här. Okej, då har vi 4 kvadratmillimeter. Lika med. Vi skulle omvandla till centimeter. Kvadratcentimeter. Så har vi här 4000 multiplicera med en kvadratcentimeter. En centimeter. Multiplicera med en centimeter. Men den som vi vet är att en centimeter är 10 millimeter. Eller en millimeter är lika med 0,1 centimeter. Så om vi får här nu 4000. Det är någon gång. Så vi kan använda den. Så har jag istället av 4000 då multiplicera med millimeter. Multiplicera en millimeter. Multiplicera med en millimeter. Det här ändrar vi den här 0,1 istället. Multiplicera med 0,1. Så har vi 4000 dividerat med 100 egentligen den där. Det är därför vi fick 40 kvadratcentimeter. Och jag tycker att jag stannar där. Jag ska läsa alla uppgifter i boken. Ha det bra.